Hej, jag heter Patrik och på slöjd.nu så är det jag som är rösten i de flesta filmerna på slöjdlexikon. När jag inte jobbar för slöjd.nu då jobbar jag som skådespelare med film och tv. Jag skriver, jag regisserar och jag utbildar skådespelare bland annat på våra teaterhögskolor i just filmskådespeleri. Och på min övriga tid så gillar jag att fördjupa mig i filosofierna hos stoicismen. Och just nu så läser jag den här boken.